Men utöver skådespelartalangen är hon också en utomordentlig sångare. På senare år har vi också fått se henne göra stor succé i Melodifestivalen tillsammans med vännen Eva Ros. Nyligen gjorde hon succé med Rena Rama Ding Dong i Melodifestivalen, som snabbt blev en klassiker. I år tävlade samma duo med låten Länge lever livet. Nu har hon ytterligare chans att fira. Under måndagskvällen ledde Carina Berg, 45, tittarna genom programmet. Förutom barnjuryn var Nicky Amini och Henrik Nyblom, Marcus Martinus, Per Andersson, Kristoffer Garplind, Oskar Töringe och Sigrid Jonsson på plats för att dela ut pris. Eva Rydberg vann årets hederspris till Gösta Ekmans minne. Tusen tack till er som tyckte att det skulle vara jag just den här gången. Jag hoppas jag var värd det. Jag är så glad och det är roligt att vara glad. Tack, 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 sa hon efter prisutdelningen. Senare under kvällen delade Eva med sig av den stora lyckan i ett inlägg på Facebook. Under humorgalan ikväll på TV3 delade Per Andersson ut hederspriset till Gösta Ekmans minne till mig. Jag är stolt och tacksam för denna fina utmärkelse. Stort tack, skriver hon i inlägget. I kommentarsfältet är det många som grattar stjärnan. Det är du så väl värd, skriver en person. Stort grattis bästa Eva, skriver en annan. Grattis Eva, så väl värd detta, skriver en tredje.